Hej allihopa! Hej allihopa, välkomna tillbaka till kungen. Ja. Idag har jag, eller vi med oss morfar. Ja, jeho! Och idag ska vi köra Vem vet mest om Johanna? Vem vet mest om mig? Ja. Och tror du att det är det? Hasse tror att det är han, men jag är ganska säker på att det är jag. Ja, vi får men, se. Men upp till bevis. Det är i alla fall saker som båda av er någon gång har hört eller vet om. Liksom. Ja, så det är ingenting som... Det kan ha hänt när jag var liten, men i så fall har jag berättat det för dig. Okej. Okay. Ja. Ja, just det. Så kommer inte jag ihåg så säger jag bara att du aldrig sagt det till mig. Okej. Okay. Ska vi köra igång med första? Ja. Hur många frågor har du? Det vet jag inte riktigt. Nej, okej. Okay. Men vi kör. Yes. Vad vägde jag exakt på grammet när jag föddes? Den som är närmast på poäng. Med 1000 gram ett kilo? Ja. Ja. Det var lätt. Yes. Mm. Jag svarar 4836 gram. 4940. Och rätta svaret är 4960. Ja, vad nära jag är! Hade du inte bajsat så hade du rätt 5. Har du svet med en gång? Okej, 1-0 till Hasse. 1-0 till morfar. Bra. Jag kommer inte acceptera och förlora det här. Aldrig hela mitt liv. Jag tror att det var 40. Nej, 60 var man svarade förut. Ja. Okej, här kan ni få fler poäng. Poäng per rätt, förstår ni? Ja. Vilka städer har jag bott i? Fuskar inte jag. Men jag kollar ju bara. Men jag får väl se. Nej, du får inte se. Får jag inte se vad du skriver? Varför inte det? Ja, jag känner mig färdig. Ja, jag med. Okej. Okay. Morfar, vad har du svarat? Säffle, Kristinehamn, Göteborg, Bröderna Grus. Var det i Grekland? Nej, det var i Spanien. Var i Spanien? Ah. Jag vet inte vad stan heter. Nej. Och Linköping. Mm. För införs ingen stad, va? Nej. Nej. Nej, fast det är ju ändå ett ställe. Du nej, det är ingen stad. Jag har inte skrivit in för själv. Nej, okay. Men du har i alla fall fått rätt för Bröderna Grus. Det tycker jag inte. Jo, det tycker jag. Det tycker inte jag. Det är ju ett jobb. Okej, du får fyra. Ja. Jag har svarat Göteborg, Säffle, Magaluf / Palma och Linköping. Ja, då fick du det fyra. Innebär 4 rätt till mig och 4 rätt till Hasse. Ja. Jag bombade Kristinehamn. Ja, och ingen skrev Arvika. Nej, Arvika på helvete, det visste jag visste att det var något. Vad dumt. Som ni ser, Johanna flyttade runt en del. Ja. Men det står alltså 5-4 till Hasse då. Ja. Ja. Till Celia vann. Är ni beredda på nästa? Ja. Yes. Vad är min favoritfärg? Och inte så här i möbler utan liksom generellt, vad är min favoritfärg? Jag svarar rosa. Rosa. Blå. Nej, vad fan? Blå? Vadå blå? Nej, vad snackar du? Jo, mina tärnor. Gud, du sitter ju och ljuger så tror du själv. Nej, mina tärnor ska ha blå klänningar, inte rosa. Okej. Okay. Okej, okay, då står vi 5-4 fortfarande till Hasse. Ja. Är ni med? Ja. Vad hette mitt gymnasium som jag gick på? Jävlar, det vet jag ju. Det är Göteborg. Ja. Får jag googla? Nej. Vad heter det? Jag vet ju med. Ja, jag kommer inte på det. Det är inte vart jag gick. Jo. Jag ser framför mig. Är det på B? Sluta Johanna. Jag sa ju bara så här. Sluta. Jag gjorde vad jag är klar. Visste du inte? Jag är färdig. Fan. Ja. Där. Ja. Ska du nej, ja, no, ja. Jag svarar Burgården. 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 Ja, 5-5. 5-5. Det var bra gjort. Ja, yes. Ja, det var bra. Jag kom faktiskt innan han sa B så kom jag på det. Ja. Det var bra. Okej. Det här handlar inte om mig, men det handlar om min lilla vovve. Mm. Vad heter Tyra egentligen? På papper, vad heter Tyra? Det har jag sagt till båda. Jag har aldrig hört. Jo. Nej. Kan han det också? Kan. Nej. Vart är Tyra? Tyra! Nej, jag har faktiskt inte en aning. Jag suddar ut det jag skrev. Vad skrev du då? Men jag vet inte. Nej, men vad skrev du på? Jag skrev ingenting. Nej. Jag skrev psss, för att väska till mig och
Då vann jag. Okej, hon heter Chiquita. Chiquita? Som bananen. Okej. Okay. Jag har aldrig hört. Det har, nej, det har jag aldrig hört heller. Nej, det har jag aldrig gjort. Nu är du okay. Och fuskar nu igen. Är fem, du med? Yes. Vad är min ögonfärg? Morfar, varför skriver du inte? Ja, yeah, klar. Jag är klar. Yep. Jag svarar grön. Grå. Grön. 6-5 till mig. Who's the leader now? Grå. Jag är ju färgblind. Det är ju, det är ju jag med. Det är ju jag med. Det är ju jag med. Det är bara sånt där man måste gissa. Jag bara gissa. Okej, nästa. Yes. Vad hette min bästis när jag var liten i förnamn? Inte Patrik. Utan bästis i skolan. Vad hette hon? I småskolan eller ju? Mm. Ja, under uppväxten liksom. Borde jag veta. Ja, det borde du. Vadå? Är det någon jag träffat? Ja. Det är min bästis som jag gick med från förskolan, som jag blev kompis med och alltid var kompis. Det har inte jag någon aning. Jo, men nu kommer han inte på ett. Jo, det vet jag just då. Och du vet också morfar. Helvete. Ja, jag är klar. Det heter inte. Ja, jag skriver noll. Jag kommer inte på ett. Alltså när jag var liten, när jag typ gick i förskolan eller ja. Tvåan och allt det här. Min första bästis liksom. Mm, jag är färdig. Mm. Jag svarar Ann-Louise. Ann-Louise? Hette hon inte det, Alex syster? Var inte ni bra kompisar? Jo, hon heter Marie-Louise. Marie-Louise. Men vi var inte kompisar när jag var så liten. Nej, okej. Okay. Då är det kört. Ja, men det borde jag veta. Nej, jag kommer inte på det. Sofie. Sofie. Vennetal. Ja, men det var... Men ja, men henne tänkte jag ju på, men gick ni i småskolan? Ja, vi började med sin. Det är så dåligt, Johanna. Nej, det visste ni ju. Ja, men jag visste det och jag tänkte på något. Nästa fråga. Vad hette min katt som jag hade när jag var liten? Tjurkikette. Det är den som är Gunnarsbo nu, menar du? Ja. Ja, ja klar. Ja, vad har du svarat alltså? Snuttan. Vad fan, jag visste att det var så jag svarade Lillan. Fast ni har båda fel för hon heter Smulan. Ja men vad ja men Smulan har jag skrivit här. Jag älskar att du var jättesäker. Ja det var verkligen, och jag tänkte såhär, jag Hasse vet ju. Ja. Och jag bara, nej jag hade fel. Men Snuttan kallar du henne av? Nej, Smulan heter hon. Det kanske är ingen som kallar. Det kanske är ingen som kallar. Satan också. Ja det står, vad står det? Jag leder med 6-5 fortfarande. Ja, det gör det. Hur gammal var min mamma när hon fick mig? Your mother was like... Hon slutar med hjärnsläpp och fan kallar. Ja! Japp! Yep. Jag är klar! Ja, jag har svarat 24. 24? Rätt! Wow! 7-6 till mig! Gud vilken rågissning, jag fick gissa på hur gammal Maria var där. Ja, jag är osäker om hon är 43 eller 48, men hon är 48. Ja, hon är 48 i år. Ja, precis, det måste det vara, ja. 69. Nej, jo, just därför, det är 2 januari, vi pratar på ja, det förut. Precis. Ja. Vad är mitt turnummer? Turnummer? Ja. Yes, jag svarar nummer 3. 7. 4. Shit. Fan, 7-6 till mig fortfarande. Kul, det är ja, vad det här pratade vi om igår. Är ni med? Ja. Vi kommer ihåg det. Hur mycket väger jag? Nu? Ja. Oj, nu skrev jag för mycket. Ja, jag svarar 54. 56 kilo. 56. Helvete. Jo. Han har gått ner lite nu. Ja, jag har gått ner 2 kilo. 8,6 till mig. Ja då, jag kan man lite. Ja. Gud vad skönt det att få krossa Hasse i det här. Ja. För han trodde verkligen att han skulle ta allt. Men är det 7,6? 8,6 till mig. 8,6. Nu börjar lägga iväg. Nu börjar jag. Vet ni, jag har inga frågor kvar. Va? Nej, ska jag komma på några fler? Ja. Hur många följare exakt har jag på min Instagram just precis nu? Instagram, är det ett särskilt där? Ja, det är ju den där korten. Hur många följare du har på din Instagram nu korten? Alltså? Ja, det är ju den här där du frågade häromdagen, är inte det här ni? Ja. Den appen. Men det är ju fuskigt, för det vet ju Gustav vad det är. Det kanske var lite taskigt. Yes! Ja. 1793.
Jag svarar 146 730. Oh, jävlar, är det så många? Det är 151 528. Ja, jag vann i alla fall, jag var den. Fast den var faktiskt lite taskig mot mig. Yes. Ja, det var det. Det var den. Usch. Det var den faktiskt. 9-6 till mig. Då är det matchboll. Förr så gick det en julkalender. Ja. Ja, flera stycken. Ja, men det var en som jag kollade på hela tiden när jag var liten. Vilken? Kollade om igen. Yes. På VHS. Hade jag. Ja! Yeah. Ja! Vad svarar du, Hasse? Teskedsgumman. Och jag svarar Mysteriet på Greveholm. Och vet du, det var faktiskt Mysteriet på Greveholm jag tänkte på. Men morför har också rätt, för jag kollade på Teskedsgumman hela tiden. Men jag visste inte att det var en julkalender, så båda får rätt för det. Okej, 10-7. Men du vinner ändå. För det var först en till 10, eller? Ja. Amen. Ja, då får jag gratulera då. Vilken dålig sömning. Ja. Vad får jag nu? Vad får man när man har vunnit? En kram. Ja, tack. Mm. Tack Hasse för god match, men jag behövde tydligen inte mer än 4 år med Johanna för att... Nej, fast jag erkänner att det där med Instagram har jag lite dålig samvete för att det, ja, det var inte taskigt. Bättre, ja. Det var taskigt för mig. Det var det faktiskt. Men det var inte det som fick Hasse på fall. Nej, det var det inte. Jag har lite mer koll på din vikt och sådär. Ja. Är det? Shit också. Vi sa ju flera gånger igår att jag vägde 56. Varför när du sa 54? Ja, jag tänkte skriva 54 först, men jag skrev 56 sen, för att jag tänkte att så lite kan det inte vara. Nej. Nej. Då väger du 10 kilo mindre än mig då? Ja, väger och 20 kilo mindre än mig. 66. 20 kilo mindre än mig. Ja. Hur som helst. Vad bra. Ja, det verkar som att du är obesegrad, för jag tror att du vann sist kontra. Jag vann sist, jag vinner alltid det här. Du ja. Mest av mig. Yes. Ja. Jag kommer igen. Ja. Du ska få en revansch. Ja, bra. Eller så kan vi köra nästa gång, vem vet mest om dig? Ja, det kan vi göra. Okej. Tusen tack för att ni tittade idag i alla fall, och ha det så bra. Ses i nästa video. Hej då.